gör du, Gudrun? Ja, men jag håller på att leta krubban. Det är ju snart dags att ta fram den nu. Mm-hmm. Men jag hittar den inte nu. Kan du leta krubban? Ja. Jag måste gå på ett möte, ja. Möte? Ja. Möte. Mm, krubba. Vad är det? Jag måste googla. Mm-hmm. Ställning med djurfoder. Vad konstigt. Det finns det väl inte här? Nej, det måste vara något annat. Barnhem. Barnhem, nej, det måste vara något annat. Krubba, julkrubba. Figurer som visar Jesu födelse. Ja, kanske. Julkrubba. Julkrubba. Där kanske det är. Spännande. Det står ju julkrubba här. Oh, wow! Men vad är det för gubbar? Gudrun! Ja, Lukas, vad kom, är det? Kom och kolla! Nej, men, kolla, kolla. Vad är det här för? Ja! Titta vad fina. Här är ju julkrubban. Åh, vad bra att du hittade den. Titta får du se. Här. Åh, men vad är det för fina gubbar? Det är ju guld och... Ja, här är de visemännen, ser du? Wow! Och det är tre stycken? Ja, visst. Och de var stjärntydare. De bodde ju långt borta i ett annat land, men de kunde se stjärnorna på himlen. Och nu såg de den där stora stjärnan, vet du? Och så följde de den så de skulle hitta Jesusbarnet. Som en karta liksom? Ja, de följde stjärnan. Så de visste vart de skulle gå. Okej, ja, de var jättesnygga tycker jag. Mm.